rent hjärta. Tillåt inga dumma och oordnade diskussioner. Du vet att de håller strid och en herrens tjänare ska inte strida. Han ska vara vänlig mot alla, kunna undervisa, ha tålamod och med mildhet föra dem till ordningen som säger emot honom. Kanske låter Gud de omvända sig och komma till insikt om sanningen var och en. Son och din helige ande,
Låt mig inte tvivla, utan låt min tro vara stark. Låt mig förbli befäst i övertygelsen att allt du gör för och med mig är bra för mig. Låt mig inte vara avlägsen och trött från bönen, utan låt din vilja vinna över min vilja. Marianas guldmunnen säger om en kvinna som hade blödningar, rörde Herren och blev botad, hur mycket mer välsignelse fick inte Simon när han var Kristus i sin famn. Därför säger jag er, om inte en person bär Kristus i sin famn, kommer han inte att kunna bli fri från syndens makt, utan han kommer att vara slav under synden. Om anden är i oss, kommer vi inte att vara slavar under synden, utan som Paulus säger är, alla som leds av anden, Guds sön. Om du vill ut från livets fängelse och in i Kristus frihet, ber då anden att han ska leda dig, så att du kan stiga in och förbli i Guds tempel. Och när du väl är i templet kan du med Simon, den gamle, säga, Herre, nu låter du din tjänare gå i frid som du har lovat. Mina kära, idag, denna välsignade dag, ber vi Jesus att hans välsignelse ska vara över er, att han ska välsigna er, era jobb, era studier, era familjer, och ni alltid ska vara i god hälsa, vara Guds välsignade barn. Amen.
Guds barmhärtighet, kom över dem som bär detta mysterium, de som delar ut det, de som tar emot det och de som kämpat och fått del av det i båda världar i thank you.